Tjena! Välkommen till avsnitt 2 med Lisa i studion. Eller i studion hos Lisa, och Lisa är det jag. Så välkommen hem till mig. Jag tänkte att vi ska göra lite kort idag. Eller jag ska göra kort i alla fall. Så jag hoppas att du vill hänga med. Ja, jag kommer inte ihåg om jag presenterade mig så jättemycket förra gången vi höll på. Eller jag körde live eller gången efter det. Men hur som helst så... ja, det är i alla fall jag som är Lisa. Jag har hållit på med stämplar och pyssel i... eller pyssel i hela mitt liv, men stämplar sedan 95 kanske. De kom in i mitt liv via brevskrivningen. Som man höll på med mycket då, ni vet. Innan det kom e-mail och datorer. Så där hittade jag på stämplar och sen gick det ut för totalt. Så att ja, det är som det. Provat på det mesta inom stämplarnas värld och scrapbookingen skulle jag väl vilja säga. Fortfarande fast. Bor lite i vågor och ja, det var en nedåtvåga. Våg. Ja, ett tag. Men ja, som sagt, jag längtar till min studio och tycker om fortfarande att pyssla med papper och färger och sånt där. Så att man får göra ett ryck helt enkelt. Men, det var inte det vi skulle prata om. Så att jag tänker, jag switchar över till den sidan. Den här nere. Jag kör ju med dubbla kameror för att micken sitter på den andra. Så att jag ska stänga bort mig också, så att ni bara ser skrivbordet, tänkte jag. Så det kommer inte bli snabbspolat och inte redigerat eller någonting. Utan, ja, vill ni ha mig på som pysselsällskap så varsågod. Here I am. Nu ska vi se, ska vi trycka på rätt spakar också. Hoppas jag att det fortfarande är ljud, för den mikrofonen ska vara på till den kameran, hoppas jag. Mm. Jag plockade fram lite den här. Och för den som funderar nu och kanske inte vet och känner till mig och det här. Så om ni tycker att det är väldigt mycket hänglar och wings och sånt, så beror det på att jag äger ena halvan av Hänglar och Wings. Så att någon typ av reklam kanske. Jag är inte sponsrad, men jag råkar ju som sagt vara halva ägaren. Nej, äga halva. Jag är inte en halv ägare, det lät jobbigt. Jag är faktiskt en hel ägare, men jag äger halva, ena halvan. Usch vad man kan krångla till det. Ja, men ni fattar ju. Så hur som helst, det kommer dyka upp hänglar i min kanal. Så är det bara. Men det kommer dyka upp andra saker också. Och de är jag inte sponsrad med. I alla fall inte just nu. Så att de har gjort sitt. Och nu är det faktiskt mest äldre saker. Jag har inte köpt pysselsaker på över ett år. Sen att jag kanske har handlat andra saker, det är en helt annan femma. Det får väl räknas som pyssel det också. Även om det är lite mer fibrigt. Så jag tog fram ett gäng pappersblock, lite olika typer av färger. Det är ju olika företag också, men jag var ute efter lite olika färger så att säga. Så jag tror att jag hittade på. Så får vi se vad som blir använt. Det har jag faktiskt ingen aning om just nu. Jag tog fram lite olika kortbaser. Lite kraftbruna, A6 och sen de här viker man ihop till 15x15. Så det tänkte jag att jag skulle jobba med. Och ja, lite vita papper har jag också. För de ska skuras till. Så att de passar på kortbaserna. Och sen tänkte jag helt enkelt använda mig av allt det här. Det är ju sånt som blir när vi gör i ordning våra webbshopsbilder. Och eftersom jag då inte har pysslat speciellt mycket på en lång stund, så har jag väldigt, väldigt, väldigt mycket utskurna bilder. Så jag tänkte att nu är det dags att använda någon av dem. Och så får jag helt enkelt hamna på ett kort. Så vi kan ju lägga upp de här som är äldst först. Kanske ska använda dem då helt enkelt. Pappersbitar, det ligger allt möjligt här. Ni ser ju hur rörigt som helst och oordning. Och plötsligt när jag satt och bläddrat så ville jag ju höstkort. Men det hoppar vi över, va? Det kändes väl så där att göra ett höstkort. Eller jo, jag skulle vilja göra det. Jag tyckte det var jättemysigt. Och det är så fina färger och så vidare. Men kan inte få vara sommar först. Jag tror det.
Så den här ställer jag åt sidan, men jag kommer att rota i den. Sorry. Så att, ja, jag lär ju bestämma vilken sån här jag ska göra. Men om jag gör två i taget då kanske. Nej, jag vill inte börja med dem. Jag vill börja med de här tror jag. Så kan jag liksom skära till passande frontpaneler. Det är lite det. Man får ju jobba lite halveffektivt. Inte för att jag behöver mängdproducera direkt, men det brukar vara lättare att göra kanske två eller tre samtidigt och göra samma moment. I alla fall när man tänker göra lite enklare kort som jag har tänkt att göra idag. Så de där är A6. Och då ska jag ha en skärmaskin så jag kan skära ner mina frontpaneler då. Och utanför den frontpanelen så tänkte jag att jag skulle ha ett mönstrat papper. Det kommer inte synas så mycket, men det kommer bli en liten färgad kant. Det var jag ute efter. Vi kanske ska börja med att skära till den. Och så kommer man, nu får man liksom backa tre steg hela tiden. Och frågan är, vilken färg ska jag ha på pappret? Jo, det beror ju helt enkelt på vilken figur jag tänker använda nu då. Och så skulle vi ju inte ha hästfigurerna. Vi ska ha något annat. Ska vi ta... Jag kan ju faktiskt blanda och ge lite grann. En kaffekopp och någon som läser en bok. Den vill jag använda. Då är ju hon lite blågrön här nu då. Hon skulle ju kunna passa med ett blått papper. Ja, varför inte? Oj, nu vet jag inte. Jag tror inte att det går igenom eller mikrofonen. Den är nog... ganska så bra att inte ta upp sidoljud, men det är absolut ösregnar ute. Nej, det var inte den jag skulle ha. Jag skulle ha den som var lite ljus. Vad är den då? Kan jag använt någon också? Det vet ju inte jag. Jag har ju ingen koll. Den kanske är borta. Den jag tänkte jag skulle ta. Som sagt, ja, ni får ju hänga med på hela resan. Så att ni får se det som pysselsällskap. En stund om ni själva står i studion eller så. Nej, jag verkar ha använt dem. Ja, men det var väl trevligt att jag använt dem. Då kanske vi ska... Ska vi ta den andra då, den bruna. Det såg så. Nej, då byter vi. Då blir det plan B eller något. C, D, E. Där var det lite grönt. Grönt och skönt, sägs det. Löv får det bli. Ska vi kolla var de kommer ifrån då? De kommer ifrån den här Majas Summertime. Om det var någon som var nyfiken. Jag har inte jättebra ordning, men ibland så finns det en slightly ordning i alla fall. Just det, jag skulle ju två samtidigt så här. Usch, vad förvirrad jag känner mig. Eller är det möjligtvis ringrostig kanske? Vi tar den här nya då, fjärilen. Hon kör vi lite rosa. Kanske jag ska få vara med en. En kvist här också. Vi tar fram dem så får vi se. Och då ska vi ha någonting som matchar henne. Här var någonting med blommor på. Rosor. Det var väl samma. Det ska finnas en annan med blommor. Där. Kanske inte riktigt matchy-matchy färgerna. Ska vi välja någonting som inte är rosa på det viset då?
har inte riktigt målat med samma. Det var lite blackare rosa. Det kändes som att det skar sig lite grann. Och det är ju inte papperets fel. Det är bara ett konstaterande. Mer blad. Eller till och med en. Ja, ni hör ju, man måste ju tänka högt här alltså. Det är ju. Sen kommer ju inte de här att hamna på den där i alla fall, så att jag tror vi tar den där. Jag skulle ju ha ett vitt papper emellan, tänkte jag. Eller det vet ni inte ni, men jag tänkte det i alla fall. Jag kanske tar det. Nu då? Kanske vi ska börja. Då dubbelkollar jag vad det är för storlek på den här. Väldigt udda som jag inte kommer komma ihåg. Då skär jag den till 10 gånger. Får den bli där. På något sätt tycker jag ändå om inchmåtten. Eftersom det är rutat på den här. Så är det så lätt att hålla sig efter rutorna. Då behöver inte jag läsa millimeter. Och det tycker jag är jätteskönt. Så ibland så karvar jag av det där som är utanför. Då är jag mycket lättare att hålla reda på sen när jag ska skära alla andra papper. Sen om jag kommer ihåg det eller inte, det är en helt annan femma. Då ska vi se, den var 10. Då ska vi ha en som är strax under 10. Och den andra var ju där och där. Så. Det blir bra. Nu löven såg ändå ut att vara på högkant. Då kör vi dem så. Där. Då har vi två paneler som inte kommer synas så mycket av. Och den ska vi fortsätta ha såklart. Ska jag kolla om det blir för lite som syns. Skulle nästan kunna ha lite mer färgad kant, va? Och sen då var den där. Ganska liten vit bit. Där tänker jag. Tanken var att de skulle vara ganska så enkla. Nu är frågan. Det hållet. Den spar vi. Nu skulle jag bara vilja ha någonting så där lite subtilt. De där är rätt mysiga. Det är väl karabells. Och då är frågan.
Något enkelt, enkelt, enkelt. Jag tar fram mina. Stressdynor. Ta lite en brun här. Och det här är Myriel heter den här förvaringen. Ja, vad heter de nu då? Totally Tiffany. Det är säkert någon som kommer undra och fråga. Men Totally Tiffany. Det är Sili som har dem här i Sverige. Och de har varit perfekt att ha distresserna i. Den där får en annan färg, den tar jag sen. Vi börjar med den där. Och då är frågan, ska vi ta en? Vi tar en borste och så ser vi. Jag vill bara ha pyttelite färg. Och det är ju liksom det här läget som man tycker att det syns ingenting och så vräker man på, vräker på, vräker på. Men det syns visst. Till och med så kameran tar upp det. Det behöver liksom inte vara någon mer hint av färgen så där, för det ska inte ta över. Jag spar den där. Kanske kör samma till nästa också. Ja, det gör jag faktiskt. Men jag skulle ju byta färg, sa jag ju. Då är frågan, sa flundran, vad ska hon ha för kul färg bakom? Ljusblå kanske? Vi ser. Problemet är att jag har ju inte färgränder på alla mina de här, men många. Jag tar den där, tror jag. Lite svårt att få ur dem när den är full, men det är bra när den är full också, för då ramlar de inte. Annars brukar man ramla när den är full, ja. Men, you know. Något som är lite blått tar vi. Jag kör lite på frihand här, ja. Se vad som kommer upp för färg. Det kan ju vara någon annan färg någonstans. Oj, där åkte den isär så. Ja, det var nog lite blandat med färger där. Det blir bra. Har vi lite kvar av den där bruna kanske. Så då var det grönt. Men det funkar. Nu tar vi en i taget tror jag. För nu ska vi försöka att få ihop det här då. Och då tänkte jag ta mitt gamla verktyg. Kommer ni ihåg den här? En edge scraper. Det var inte igår. De uppfann den. Är det någon som har så är det här samma verktyg. Det sitter en kniv inne i väcket som man skrapar med. Det är massa fint bös.
Sen vet jag inte om det märks, men jag har egentligen ingen plan. Jag såg någonting som jag tyckte var lite... Ja, men det där, åt det där hållet skulle jag kunna tänka mig att göra något kort. Men exakt vägen dit vet jag ju inte. Och exakt vad det blir när det blir klart vet jag inte heller. Vi får se hur vägen dit verkar arta sig. Oops. Skulle kunna haft på 3D-tejp här också, men jag tänkte jag skulle hålla dem lite platta. Jag tror att jag sätter 3D-tejp på figurerna istället. Så får de poppa. Jag har haft en text här också. Här får du inte riktigt plats att stämpla på det här vita arket. Så frågan om man ska stämpla på en liten sån här och sätta ovanpå. Jag tror nästan det. Vi lugnar oss med den. Vi sätter ihop den här också då. Jag har förresten en fråga till dig som tittar och lyssnar kanske. Så om du har ljudet på, hör frågan då. Så vad tycker du om att göra för kort? Lite enkla kort eller kanske lite mer dekorerade kort? Med ja, många lager eller blommor eller någonting annat. Eller du kanske inte gör kort alls, du kanske gör någonting helt annat. Får gärna skriva en kommentar under och berätta. Om du har någon favorit där. Eller om du kanske vill prova på någonting nytt. Jag hoppar gärna på att prova nya saker. Jag tycker om att testa nytt. Det är kanske den som har sett mig förut vet. Så har jag gjort en grej så testar jag gärna någonting annat. Det finns alldeles för mycket saker som är roliga här i världen för att missas. Ja, för att, eller vad heter det? Som man inte vill missa. Jag vill testa på massa saker. Jag vill ju hinna. Man har ju liksom inte tid. Listan är ju längre än alla livstider tillsammans känns det som. Det är konstigt med blått på den där. Nej. Jag säger det funkar. Jag vet inte vad ni säger. Här vet jag dock inte riktigt hur jag ska. Om jag ska klämma in dem där överhuvudtaget. Eller om jag faktiskt ska strunta i dem. Jag tror att vi struntar i dem. Där skulle jag kunna stämpla någonting på. Skulle man kunna ha gjort innan man satte fast den också. Hint, hint. Där tror jag att vi stämplar en löst. Och sätter ovanpå. Så får det vara min sann. Då kan vi sätta ihop lite mer på det där kortet faktiskt.
Men om man sätter fast den här. Så här. Hyfsat rakt, eller? Och lite 3D-grejer. Och henne då? Nej, inte så tjock. Det är nog för tjock. Vi tar några sådana mindre istället. Fick inte plats. Oh, nu skriker en kompis i örat på mig. Som jag inte pratar med alltså. Men jag hör ju den inre rösten skriker. Sytråd, sytråd, sytråd. Jaha, då får vi väl ordna det då tänker jag. Vilken färg ska vi ta då? Ska vi ta lite gult? Nej, lite grönt kanske. En annan grön. Oj, jag som tänkte att jag skulle stänka på de här. Det glömde jag av. Kanske jag ska göra det på nästa kort då. Alltså nästa batch eller någonting. Det var bra. Det är inte så mycket som syns av den här som ni märker. Men det blir en liten hint. Sätta på lite lim på de här eftersom sytråden tar oftast lite. Ja, där har jag inte behövt haft någon. Men sytråden knycker lite klister från kuddarna så att ibland så då fäster det liksom inte vidare. Så. Fixar en text till den sen. Och här kanske vi ska texta. Stämpla en text på en gång. Vad skulle kunna passa till den där fjärilen då tror jag. Sommarkramar kanske. Kände jag för. Plockar fram in den här. Nu får det vara på hela kortet. Det var inte så tjockt så att det går bra. Jag tror den ska få plats. Jag hoppas det i alla fall. Jo då.
Det går fint det. Ska vi se om den hamnar rakt. Det får duga. Det får duga som man säger. Sommarkort går väl alltid åt, eller hur? Men sommarkram är ju inte fel att få. Där. Och så skulle vi då hitta på någonting till den här. Vad ska hon ha för någon text att tro? Du är toppen. Du är underbar. Du är toppen. Du är topp. Den topp. Försöka pilla lite på den här lilla biten då. Kanske räcker på den här. Titta. Titta så bra. Lite pilligt, men det går bra. De här texterna stämplar jag ofta med vattenfast dyna, för då vet jag att det sitter fast. Kanske inte har så stor betydelse eftersom man inte tänker bada med sina kort, men i alla fall. Den syns oftast lite bättre också. Det är lite, vad ska man säga, kraftigt bläck eller svart. Ordentlig svärta i bläcket. Det lät väl bra. Nu eftersom jag ska ta i den här så då värmer jag den så den verkligen sitter fast så att det inte kletar ut den med fingrarna. Jag kan värma på den där lite också. Den här igen. Mycket skrammel idag. Nu ska vi se. Jag hade ju en sån här då till den bruna. Tror ni att det var något? Tänkte om det var lite färg kvar. Ja. Då är samma färg som jag hade bakom henne. Kommer jag antagligen inte synas i kameran, men det ger ändå en hint av samma färg. Då ska vi ta och
Det är rakt det. Ja, kanske. Det märks. Jag tänkte säga två kort kvar, klar, men det fattas någonting på den här. Jag satt inte riktigt fast på den. Vi ser till att sätta fast den här damen också då. Så där. Ska vi ta lite sytråd på den också då, så hör de ihop ännu mer. Har vi något rosa tråd? Rosa, rosa, rosa. Har vi? Syns inte lika mycket när det bara blir en smal tråd. Så man kan oftast ta en lite starkare färg än vad man tror. Lite lim. Så där. Sommarkramar och du är toppen. Två kort. Men jag tänkte vi gör väl två till. På något sätt. Det var en tanke i alla fall. We'll see. Men då ska jag av dem där då. Står där. Vi har två fyrkantiga kort för omväxling. Ska vi se, jag tror att jag har ett. Bra fallsben som det inte ska bli någon märken av. Men om det stämmer eller inte, det vet jag inte. Ska man väl egentligen viga innan man viker, men ja, vart det inte så. Det där räcker bara till en och så var det inte riktigt samma färg. Så, ja, nej, jo, kanske syns det i kameran att det inte är riktigt samma vita. Ni ser att det är olika typer av vita. Jag gör så här. Då tar jag samma igen. Och så skär jag av den. Om det skiljer sig väldigt mycket. Så då kan jag slakta en kortbas. Faktiskt. För att göra frontpanelerna. Den är nästan 15.
Inte riktigt. Ja, men då, vi gör de här 14. Det blir bra. Nej, det skulle vi inte göra. Vi skulle göra en färg emellan. Lite. Där. Och de där remsorna kan vara bra att stämpla ord på. Så, nu har vi två kort och två sådana vita paneler. Då ska vi ha några figurer då. Vi fortsätter med figurlådan. Student, ja det är ju nu det. Jag vet inte riktigt om jag behöver ha någon student. Fler som läser. Kaffekoppar, här var det många kaffekoppar. Ja, varför inte? Jag tänkte säga kaffe kan väl vara gott, men det kom hörde ni inte från mig, för det tycker inte jag. Julmotiv? Nej. Nej, inte det. Den såg lite liten ut där. Jag har haft något större motiv. Har vi någonting större? Titta här. Hamras det och spikas. Undrar vad det byggs här. Kan väl bli en liten målarlåda kanske då. Nu ska vi se igen. Med det här med färg. Där var det väldigt lite färg på. Där kanske vi har med lite rosor bakom kaffekopparna. Vad säger ni om det då? Eller de här blommorna? Här kanske vi är på rätt spår. De skulle ju nästan ha varit under. Då kan jag inte stämpla texten. Vilka bekymmer man får. Jag förstår ju vilka problem. Ja, men det blir bra. Det blir bra, det blir bra. Och vad ska då här målare ha? Ska vi gå på... Knallrosa. Det är lite rosa hjärta och så rosa på rollen. Så. Behöver vi inte välja något mer där. Det gick ju sådär bra. Så. Och vad sa vi här nu då? Det är lite kantigt på de här papperna, så då vill jag ta bort lika på båda. Inte enkelt sådär. Oh, det var nätt ändå. Det får vara så. Thank you.
Där. Färdigskuret och klart. Så tror jag faktiskt att jag ska göra samma som med de här. Här skulle man kunna ha någon större text. Jag vet inte riktigt vad. De här fikahälsningarna är, de skulle jag ha letat reda på. Såklart. De finns här i någon hög någonstans, men ja du. Den frågan var de är. Ska vi ha något mönster under de här också, tror vi. Kan fortsätta på det temat. Lite same på alla fyra ändå. Usch, det vart väsen där. Jag hoppas att det inte går igenom allt för hårt i kamera eller i mikrofon. Vissa ljud kan ju slå igenom jättemycket och andra, de hör man knappt. Där. Var den på vägen då? Där. Ska vi låtsas att det här är lite kaffebönor kanske? Den gula te var väl lite för ljus, men om vi får något. Vi behöver nästan någonting aprikost, eller hur? Är det där för konstigt? Kanske inte. Vi hoppas att det funkar. Ja, men det får funka. Sen ska det som sagt inte vara så hårt. Ganska hårt ändå känner jag, men det får funka på den. Och vad ska vi då ha på snickerikillen, tro? Vad kan passa på honom? Måste jag kolla lite grann här vad som finns. Lite mer grafiskt då. Inte den. Jag tänkte om man skulle blandat in det gröna igen.
och hämta mina stämpeldynor ifall ni undrar vad jag gör för någonting där borta. En knallgrön, kan det vara någonting? Mm. Där. Händer det något? Jag pratade om prickar. Det kan vi också åstadkomma. Det kan vara lite kul. Ska vi försöka att skydda det som skyddas kan. Vi ser om vi hade något vatten någonstans. Och ni som har stängt på saker förut vet att det brukar bli prickar överallt, så att skydda det som skyddas kan, som sagt. Så. Det är inget vatten i min butt här. Det är lite att ordna. Vi kan städa penseln. Där. Syns det att det kom lite stänk på. Känns som att jag har väldigt ljus bild på något sätt idag. Och samtidigt var det mörkt här nere, så jag vet inte riktigt. Det var svårt att kombinera det. Men det kanske blir bättre än vad jag ser det på min skärm också. Slutresultatet kan bli bättre. Så där får den torka. Ska vi köra lite prickar på den här också, tror jag. Ja. Jag gör det enkelt att pricka med samma färg. För jag tänker annars så är risken att det blir så stökigt. Om det blir väldigt, väldigt olika och två som inte riktigt... Nu blir det ju liksom ton i ton då. Om man får ytterligare lite oliver här så kan man ju faktiskt stänka lite med bara vattnet. Nu är det lite färgat, men då får man några till prickar med nästan ingen nyans alls. Eller att det blir vita prickar i det här som är stämplat genom stencilen. Ska få se. Det äter ju liksom upp lite färg. Hur ska vi få den där då att fokusera?
Nu ser ni hur prickarna blir. Så då blir det ju prickar även i det som gick genom stencilen. Skojtips. Leka med någonting så enkelt som vatten. Nu ska vi se. Om du får följa mig ner igen. Ibland är fokus inte så snabb, så drar man ner det för fort och då hänger den inte med. Nu ska vi se vad mina kort tog vägen. Här är det en målare. Han hörde ihop med den där. Så var det va? Och kaffekopparna hörde ihop med den här. Fortfarande inte hitta på några texter. Och den där skulle vi kunna stämpla en text på. Här skulle vi kanske också få plats med en. Vi ska se. Ska han sitta på den där förresten? Är det bra? Då blir han lite färgig då. Knepigt det här, hörni. Tänkte jag skulle ha använt båda liksom. Och så vill jag ju se hjärtat. Men vad svårt det var. Ska jag göra som jag tänkte från början då. Och bara sätter han lite i luften. Man kanske inte behöver vara så avancerad, va? Då är frågan, då får man nästan sätta på en text senare. Ni ser, det här var ju beslutsångest deluxe. Så här brukar inte jag hålla på. Men nu var det ju uppenbarligen så då. Många saker blir det, men jag ville ha den där också. Så kanske det blir. Skulle man kunna stämpla en text där faktiskt? Och vad ska då det vara? Tro. Hade jag något som skulle kunna passa? Där tar vi. Oj. Lite sidoöppning på den här. Eller ska vi ta världens bästa kollega eller stort tack för allt du gjort. Lycka till med nya jobbet. Lycka till med nya jobbet blev det. Den ville vara med. Konstigt. Ibland säger de att de vill vara med, vet ni. Ser ni, nu liksom lämnar jag det här på för att jag ska ha koll på vad jag håller på med. Och förhoppningsvis är jag inte och sullar i den. Ska vi se så att det är och stoppar in ett huvud i kameran. Svårt att se om det var rakt, men vi kan väl låtsas att det var rakt då.
Ja. Handgjort kort säger man, va? Visst är det så? Då är det inte alltid spikrakt. Sådär. Den klar. Och då är frågan, vad ska vi ha på kaffekopparna? Jag gör ett snabbt försök och se om jag hittar mina efter som hör ihop med fika. Inte säkert, men kanske. Titta, titta, titta vad jag hittar. Det blir visserligen på engelska, men det gör det. Det får vara så. Den skulle vi ta bort. Den ska vi inte ha en gång till. Ja, jag är så här ostrukturerad när jag håller på och pysslar. Om det är någon som tycker att det är väldigt, väldigt stökigt. Så är det nog ganska normalt för mig. Hoppa lite fram och tillbaka, komma på någonting nytt mitt i. Göra någonting helt annat än vad jag sa från början. Jag ska inte säga att jag alltid är nöjd med slutresultatet, men det blir vad det blir. Jag är sällan missnöjd att det liksom varit helt galet, utan jaha, vart det så här? Är mer min grej. Det blev inte som jag hade tänkt, så var det på ett annat sätt. Som kanske är precis lika okej det. Det är ju faktiskt bara papper, det är lite färg. Och det går att ta ett nytt papper och lite ny färg om man vill. Ja, det är ju lite mer tid, men ännu mer pysseltid alltså. Så det spelar väl inte så stor roll. Ni får ju göra ännu mer av det ni tycker är kul. Eller ja, man får göra mer av det man tycker är kul. Jag får pyssla mer. Nu ska vi se. Dags att montera. Och älsk på tejp som man kan dra av. Så man slipper hålla på med saxen i det här läget. Tycker jag är jätteskönt. Är nästan som man skulle önska sig en låda tejp till julafton, liksom. Det är ju det man gör av mest med, tror jag. Papper har man ju som man kan gödsla med det. Säkert en och annan som förstår vad jag menar. Och sen lite färg och lite andra grejer. Men just lim och tejp och sånt där, det använder man ju upp. Det tar ju slut. Och det är svårt att jobba utan. Eller ja, man kan ju, men allt blir inte lika snyggt. Jag vet inte om man skulle kunna sätta ihop ett kort med bara häftapparat till exempel. Inte ett sånt här kort i alla fall.
ser att vi har dragit över en timme så där, men ja, håll ut, det är strax klart. Så har vi faktiskt, eller vi, jag har gjort och du har fått vara med. Jag hoppas att du har tyckt att det varit lite kul. Annars så finns det väl en avstängningsknapp, tänker jag. Inte värre än så. Man måste ju inte vara med och titta om man inte vill. Även fast jag tycker att det är jättekul om du är med och tittar. Framförallt om du slänger på ett litet gilla eller skriver en liten kommentar också. Det är ännu roligare. Bra med tejp så man kan riva sig och klippa lite, men nu vill jag ha en smal remsa. Det var lite svårt att riva faktiskt. Jag undrar vad jag gör på sidan där borta, så är det för att jag har papperskorgen där. Nu ska vi se då. Vi kan få hit den här lilla målargubben. Han kan ju lika gärna vara snickargubben, ni vet. Tror ni att det går? Är den så bred? Kanske. Det är precis. Precis, precis, precis. Perfekt. Och den ska faktiskt få med. Även om det är en vit kant så tycker jag att den är lite rolig. När det blir lite färg på penseln. Och det är ju vit kant för att jag har skurit ut dem med min Scan & Cut. Så att... Nu ska vi se lite 3D igen då. Hur många vi behöver på den här pojken. Nästan så vi fick plats med en. Så då, vi använder väl allt, tänker jag. Den här måste vi ju klura på. Nej, vad tänkte jag? Ska jag klura på en text? Hur tänkte jag nu? Det var ju klart. Ibland är man ju inte riktigt spånad, säger jag bara. Och så ska vi försöka att tejpa ihop den här då. Jag vänder och vrider på den lite för det var någon liten textsnutt så jag tänkte den behöver väl inte hamna upp och ner då. Det är väldigt subtilt men just nu kändes det som att det inte alls var färgkoordinerat, men ja, så blev det med den här då helt enkelt. Först är man så petig på den ena och så inte på den andra, men det ger sig.
Och vet ni vad? Snart har jag 4 nya kort gjorda på strax över en timme. Tjoho! Yay! Det var trevligt. Faktiskt. Jag tänkte säga att det var inte igår jag gjorde kort, men jag gjorde ju faktiskt ett kort när jag sände på våran hänglarkanal. Då blev det ju faktiskt ett kort sist. Det är inte så ofta det blir det där heller, men ja, det var det. Och då har jag ju gjort ett kort för inte så länge sedan. Men inte så här åt mig själv egentligen. Har vi något som är rakt här, tror jag. Så kanske. Så kanske. Men nu hörni. Allting sitter fast. Ja. Och det är text på kortet. Och så ska jag ta fram de andra två. Där var de 4 korten. Från idag. Så att jag hoppas att du har fått lite inspiration. Det var som sagt lite hänglarmotiv nu då. Och texter. Och lite blandade papper i botten, men enkelt med lite stencil och grejer. Så att, och det är tanken också, att det ska inte behöva vara så mycket. Och det är kul att göra flera stycken samtidigt, det går ganska snabbt. Så ja, jag hoppas att du gillar det. Tryck gärna gilla, tryck gärna prenumerera. Och jag kan ju faktiskt ta fram min den här som jag har gjort i ordning. Tycker du om det, bjud mig gärna på en kopp te. Tusen tack för att du hängde med och kikade. Ha det så bra, njut av sommaren. Jag hoppas att jag kan vara tillbaka om en månad eller så igen. Det har varit lite längre tid än planerat nu den här gången. Men ja, det kom lite sommar emellan, ni vet. Sånt är livet. Inte så bra start kanske för att vara bara episod eller avsnitt 2. Men vi tar igen det. Det går bra. Så är det. Det blir vad det blir. Ha det gött. Vi ses. Hejdå!